Hej på er! Tina heter jag, jobbar på Ung Puls i Skäggetorp. Jag tänkte jag ska försöka inspirera er att börja tälja. Det finns så mycket du kan göra med en liten träbit. Vad behöver jag då? En träbit. Här hittar jag en liten björkbit. Jag jobbar helst i färskt trä. Det finns att beställa bland annat på nätet. Men annars går det bra om du hittar en träbit ute i skogen där allemansrätten gäller. Du får inte plocka överallt där det är naturreservat till exempel, nationalparker. Så se till att titta vad som gäller just dit du går. Och för att forma den här grovt behöver jag en yxa. Det går att kämpa sig igenom med kniven direkt, men ett tips, använd en yxa först. En täljkniv. Jag kör med den här, en enda variant. Det finns flera olika varianter av täljknivar som man kan använda olika för att det ska vara lättare att jobba. Men jag använder den här och en krokkniv som man kommer åt för att gröpa ut så här. Ja, och sen slippapper förstås för att slipa. Sen när jag är slipad och nöjd och klar så tar jag linolja. Gnider in det med en tygtrasa. Gärna två gånger, låter det torka en stund och sen ta fram det igen. Och kör en omgång till. Tänk bara på att linolja är självantändande. Så trasan måste du stoppa ner i en plastpåse och kasta direkt. Du får inte låta den ligga framme i luften. Så, då vet du lite vad du kan göra och vad du behöver. Nu kör vi igång! Jag vill inte ha det.
Ja, då är det dags att olja in den här då. Jag har tagit fram två trasor, det vill säga sönderklippta gamla kläder. Funkar alldeles utmärkt. Förberett med en plastpåse och stoppa trasorna i. Och linolja. Rå kallpressad, för att vara exakt.
där. Då ska jag bara stoppa ner den där i en plastpåse. Knyter om ordentligt. Och sen gör jag om den här proceduren en gång till. Så är den klar. Kul! Tack för mig! Och hoppas ni kommer igång och snida ni också. Lycka till!